Ska vi be tillsammans? Tack Jesus för att du är här och så är vi här och så ser du dem som är med oss via Facebook i livesändningen just nu. Möt och välsigna dem, Fader. Jag ber. Låt dem få uppleva
Inte för att det är så fantastiskt det jag vill säga, men därför att du är här. Herre, att det ändå blir en högtid. Så vi ber om det i Jesu namn. Amen. Amen. Det finns några tankar som jag går och grubblar på ibland. Men du har tänkt om tankarna? Fräls och sen? Vad händer sen? Fräls. Och är det något mer? Ibland är det nog så här, vi har fått för oss att frälsningen är ett målsnöre. Nu har vi gjort allt, nu har vi fixat allt, nu är vi hemma. Men så är det ju inte. Det där man ju upptäcker efter någon vecka, man har varit frälst. Gud, är det något mer? Är det något mer? Och jag tänkte bara att vi ska röra lite för det här, med tanke på att en del av er kanske ganska nyligen har startat den här resan med Jesus, va? Så tänkte jag så här, det kan vara bra att veta att det kommer någonting mer. Det är inte färdigt. Jag menar, när jag stod på Svinnesundsbron på 50-talet och tittade in, alltså gamla Svinnesundsbron, inte det som är nu, så tänkte jag så här, jag kan ju inte säga, jag kan hela Norge. Eller när jag stod nere i Stettin och tittade in i gamla Östtyskland, så kan jag inte åka hem och ha en turné och säga att jag har sett Östtyskland. Och ibland är det så här, den dagen du beslutar för att följa Jesus, så är det i princip bara, det är bara vid gränsen. Du har ett helt värld, ett helt område att upptäcka. Och få erfarenheter av, få lära känna saker av. Och jag känner bara, ikväll ska vi röra lite grann över det. Vad händer sen? Så du inte blir alldeles vettförställd när du börjar känna, yes, Gud, jaha, du vill ha lite mer av mig också. Så jag tänkte att vi ska börja i första Korinthierbrevets 12 kapitel, vers 12. Första Korinthierbrevets 12 kapitlet, 12 versen och 13 versen tar vi med också. Kroppen är en och har många delar. Men trots att kroppens alla delar är många, utgör vi en kropp, så är det också med Kristus. En och samma ande är vi alla döpta för att höra till en och samma kropp. Vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria. Och vi har alla fått en och samma ande utgjuten över oss. Här kanske inte jag tycker bibelöversättaren riktigt har träffat rätt. Om jag läser min grekiska så står det så här att fast i alla delar många utgör det en kropp, så är det också med Kristus. I en och samma ande är vi alla döpta för att utföra, står det faktiskt. En och samma kropp. Så du kan egentligen titta runt på de andra och säga, ja, du är med och utgör också kroppen. Du är också en del av gemenskapen. Du är lika viktig som jag eller alla andra, du är viktig. Precis som en vägg är viktig, jag menar, jag kan inte ha ett hus med 3 väggar, jag behöver ju ha 4 väggar, eller hur? Eller jag kan inte bara tänka mig att jag har bara väggar och inget tak. Och kanske jag bodde nere i Afrika någonstans, kanske det funkar, men sällan här i Sverige, va? Allt behövs. Och det är precis det Paulus försöker säga. Allt behövs. Så kom ihåg, frälsningen i Jesus Kristus, det är fantastiskt. Jag vet själv vad fantastiskt det var den där dagen jag upplevde, jag var 18 år. Jag hade en ganska brokig resa innan, som jag inte alls behöver återupprepa. Ingen behöver göra den resan. Men jag är väldigt tacksam för att jag kom fram till en punkt, strax för 18 år, där jag beslutar mig för att Jesus ska få 100% av mitt liv. Jag ska inte säga att jag har lyckats hela resan. Men det är min målsättning, det är att han ska ha 100% av mitt liv. Min tid, min uppmärksamhet. Därför att han är bäst. När vi startar vår resa tillsammans med Jesus, så är det som Paulus nämner i andra Korinthierbrevet, det är 5 kapitlet, vers 17. Det är så här vers, de som har varit med länge, de kan den versen utan till. Eller hur? Nej.
Andra Korinthierbrevet 5:17, vad står det där? Gamla är förbi. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Och vi läser hela versen så här. Om någon är i Kristus är han alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Då tar vi med vers 18 så blir det ännu mer förklarigt. Och allt kommer från Gud som har försonat oss med sig själv genom Kristus Jesus. Och gett oss försoningens tjänst. Allt kommer från Gud. Om någon är i Kristus är han en ny skapelse. Ibland behöver vi nog kanske när vi har blivit frälsta ställa oss framför och när du funnits en andlig spegel. För att se, jag har faktiskt bytt gestalt. Jag har faktiskt bytt gestalt. Jag är en ny personlighet. Sen är det så här att ibland tar det ett tag innan det där språkbruket jag hade innan och så vidare försvinner. Men om jag bara låter det nya livet börja pulsera i mig så kommer jag bli av med det. Det här är ingenting som vi behöver ta mig i kragen, utan låt det nya livet bara få chans att växa. Ibland har vi gjort alldeles för mycket gärningslära. Gör så, gör sig. Jag brukar säga, låt Gud få fixa det. Han är bättre på det än du och jag. Om någon är i Kristus är han ny skapelse. En ny skapelse. Smaka på det. Vad händer det med dig? Om du är en ny skapelse. I Jesaja så säger Gud någonting till Israels folk som jag tror vi kan ta till oss, som vi behöver lyssna in. I Jesaja 43. Tänk inte på det som har hänt. Bry dig inte om det som var förr. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig, märker ni det inte? Jag ska göra en väg i vildmarken och strömmar i öknen. Se, jag gör något nytt. Redan nu visar det sig. Alltså, i starten, när jag tog emot Jesus, jag hade ett beslut den där natten som var en väldigt påtaglig natt för mig. När jag såg att mitt liv var på väg åt helt fel håll. Att jag måste ta ett beslut. Jag ville inte sluta mitt liv så på det sättet. Jag ville inte att mitt liv skulle kortas. Utan jag ville leva vidare. Jag har ett livslust utöver det vanliga. Så att det som händer när du tar emot Jesus, det är att någonting nytt börjar hända. Och jag tror det är viktigt att du upptäcker det. Att du har plats för det, att du faktiskt kan få göra det. Vi vill inte ha med det. I Apostlagärningarnas 26 kapitel säger Paulus, han berättar vad Gud sa till honom. Apostlagärningarnas 26 kapitel, vers 17. Då berättar Paulus hur kungen Agrippa att det här sa Gud till mig. Och kanske Gud sa något liknande till dig. Eller din den som följde dig till tro. Kanske Gud sa någonting då som blev viktigt för dig att få med dig. I 17 vers. Och jag ska rädda dig från ditt eget folk och från hedningarna. Jag ska sända dig till dem för att öppna deras ögon. För att vända dem från mörker till ljus. Från Satans makt till Gud. Så att de får syndernas förlåtelse och en plats bland dem som helgas genom tro på mig. För att vända deras ögon från mörker till ljus. Från Satans makt till Gud. Det är precis det Gud säger till Paulus. Han har precis gjort den resan. Nu är det din uppgift. Och Paulus tar det verkligen på allvar. Så han till och med försöker överbevisa kung Agrippa. Han säger till mig vid tillfället att nu har jag nära att överbevisa dig. Jag vet att du tror på det här. Och nu var jag nära.
Däremot säger jag inte att han var framme. Men Paulus var väldigt angelägen. Han såg att enten är människor Guds barn eller djävulens barn. Ja, men det är ju ingenting vi säger till alla, men nu är djävulens barn. Men sanningen är ju den. Att enten är Guds barn, det finns inget neutralt område. Utan det finns bara ett område, och det är Guds område eller djävulens område. Eller? Det är inte som i hockey, utan det finns en neutral del av spelplanen. Utan enten är det anfallszon eller försvarszon. Enten är jag på Guds sida eller också på djävulens sida. Och Gud har sagt, du ska hjälpa människor att komma på Guds sida. Komma från mörket till ljuset, från Satans rike till Gud. Och det är precis det kallelse, den uppgift du och jag har också. Att hjälpa människor att få tag i det. I Guds rike finns ingen individualism. Hallå? Gud odlar inte individualism. Det var en sån där aha-upplevelse för mig när jag blev frälst. Jag var en enorm individualist. För att inte säga egoist. Allt kretsade runt mig. Mina upplevelser, vad jag hände. Och så plötsligt lyfte Gud ut mig ur individualismen och började säga, jag är en del tillsammans med andra. Jag är också viktig och de är viktiga. Och mitt liv är till för att också de ska lyftas. Att de ska komma fram till det Gud vill. Till det Gud vill. Det står så här i andra, eller Romarbrevets 12 kapitel. Romarbrevet 12, vers 4. Jag ska vara väldigt noga här. Så att den som lägger ut här. Klockrent. Det är så bra när man får träna i nya projektor och vid ljudbordet. För liksom vi är en enda kropp av många lemmar, och alla lemmar inte har samma uppgift, så är vi många en enda kropp i Kristus. Och så står det med det. Den här raden har jag stavat så många gånger. Men var för sig är vi varandras lemmar. Smaka på det. Tillsammans är vi varandras lemmar. Vilket betyder att det du har är viktigt för mig. Det någon annan har, om du tittar, är viktigt för dig. Men du är också viktig för någon. Du är viktig för mig. Vi hör ihop. Precis som mitt högra och vänstra ben hör ihop. Det betyder enklare. Jag har påminnelse nu här idag om hur jag har lite verk i kroppen. När jag för 5 år sedan, 2014, då sprang jag omkring med ett kryckor här. Och ta den trappen med kryckor. Det är en prestation, ska jag säga. Eller ta sig hit upp och så ställa kryckorna ifrån sig här. Också en prestation. Upp går jag, men ner. Eftersom jag inte är så säkert smidig så där. Och hoppa på ett ben och sådana saker. Och tänka, jag är glad att jag har båda benen. Eller hur? Och så är det också. Jag är på ett ben och så är någon annat ben. Och så går ni tillsammans och gör saker. Det är det som hör hemma i den kristna gemenskapen. Frälst och sedan. Ja, jag blir beroende av de andra och de andra beroende av mig. Och då är det underbart ibland när man påminns om att, som det var i natt till exempel, så fick jag bara en sån här känsla. Det var en broder som jag bara kände, honom ska jag be för ibland. Jag har inte fått någon förklaring än till det. Jag räknar bara med så småningom när vi möts så kommer jag få reda på varför. Det var gott. Jag hade egentligen inte behov av att veta det, men det kan vara en uppmuntran ibland att veta att jag har hört rätt, va? Tänk om du vaknar i natt och så är du bekymrad att du inte kan somna. Ett litet tips. Bekymra dig inte. För då somnar du inte igen. Det gör du grunna på dig istället. Utan tänk så här. Kanske är det någon jag ska be för. Någon som kanske behöver mina förbön just nu.
Då blir det något positivt av det, eller hur? Och så är du med och bär någon. Individualismen hör inte hemma i Guds rike. Vi hör ihop. Vi är en kropp tillsammans. Och du är viktig för någon annan. Och någon annan är viktig för dig. Vi läser ju från början, första Korinthierbrevet 12. Kroppen är en och har många delar. Första Korinthierbrevet 12:12. Men trots att kroppens alla delar är många, utgör vi en enda kropp. En enda kropp. Vi är inte en massa delar som drar åt olika håll, utan vi gör det tillsammans. Jag menar, tänk om hjulen på din bil skulle sitta lös och alla skulle vilja åka åt varsitt håll. Det skulle inte vara så lätt att köra då, eller hur? Tänk mig att jag försökte cykla på sommarland på en sån där cykel som inte hade navet i centrum på hjulet. Har du testat dem? För mig funkar det inte alls. Jag la av. Det var ingenting för mig. Åka omkring och hoppa så här, va? Så har inte Gud tänkt att jag ska vara i den kristna gemenskapen. Så i församlingen hör du hemma. Sen, ja, vi kan ta ett bibelord till. Första Korinthierbrevet 12, vers 26. Ett jätteviktigt bibelord. Och så säger, om en lem kroppsdel lider, så lider alla de andra delarna med den. Och om en kroppsdel blir ära, gläder sig alla de andra delarna med den. Det är sista är svårast, eller hur? I den kungliga svenska avundsjukan. Om en kroppsdel äras, så jublar vi av glädje, eller hur? Ja, underbart. Ni ser så fromma ut, så det är ju inte sant, eller hur? Men om en del lider, så lider alla andra. Ja, men det är bara att ta för mig ett litet sticka i fingret. En världsvis också kasen på taket, va? Men visst gör det ont. Jätteont. För att inte säga bara stickan under en tå. Då blir ju totalt handikappad, eller hur? Och så är det också i kristna gemenskapen. Om någon mår dåligt, så är du till för att hjälpa och stödja den, eller hur? Hoppas det. Några saker till. Alltså, inte, alltså det här tycker jag är så spännande. Vet du vad? Den dagen du blir frälst. Jag vet inte om du la märke till det. Men Gud kallade dig. Den där dagen, kanske en, två månader före jag fyllde 18 år, när jag böjde mina knän hemma på pojkrummet och överlät mitt liv åt Jesus. Så samma ögonblick som jag reser mig upp igen, så känns det som Gud vill ha mig. Helt ofattbart, men Gud vill ha mig. Jag har en uppgift för dig. Oj, ja, men jag skulle bara ha dig i mitt hjärta. Ja, men jag har en uppgift för dig. När Jesus kallar lärjungarna, Lorde Matteus, ja, vi kan ta Markus evangeliet till exempel, Markus 1, det finns i Matteus också, Markus 1, 16. Det är fantastiskt. Bra. Då står det, när han gick längs Galileiska sjön såg han Simon och hans bror Andreas. De stod och kastade ut nät i sjön. För det var fiskare. Jesus sa till dem, kom och följ mig, så ska jag göra dig till människofiskare. Ja. Alltså det var inte bara att de skulle följa eller ta in på något pensionat sen och leva resten av dagarna lyckliga. Gud vill ha oss i sitt uppdrag. Du kan få bli en människofiskare. Och jag tror det är viktigt att vi ser det. Går vi till Matteus 28,
från vers 18, men vi stannar vid vers 19 bara. Vad står det? Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Ja. Alltså, Gud är vår frälst. Det är inte bara att handla på ett pensionat och vänta på att du ska komma tillbaka till jorden. Allt för ofta har vi stannat där. Vi liksom är nöjda. Det är bra att jag fick bli frälst. Men det var en uppgift för mig. Men jag då? Jag kan ju ingenting. Nej, men han kan. Du får gå i hans lära. Och det är väl underbart. Så, för det första, du ska bli människofiskare. Du ska göra lärjungar. Och om vi går till Matteus 20. De första verserna. Så finns det en liknelse. Och det, du ska se att det är så genomsyrat av detta. När människor tar emot Jesus, när vi läser om det i Bibeln och Bibelns blad, så handlar det om ett uppdrag. Det är liksom, Gud, här har du mitt liv. Och då talar han hela handen och säger, nu vill jag ha dig i mitt uppdrag. I vers Matteus 20, vers 1 och 2, så säger himmelriket är som en husbonde som gick ut tidigt på morgonen för att leja arbetare till sin vinmark. Han kom överens med dem om en dagslön på en dinar och skickade ut dem till sin vingård. Alltså, jag skulle kunna ta bild efter bild efter bild från Bibeln där människor utmanas att följa Jesus, att bli hans lärjungar. Samtidigt, lika tidigt, oftast läser vi att Gud har en uppgift för dem. Alltså det är inte så här att du ska sitta på ett pensionat från den dag du tog emot Jesus och så bara vänta på att han ska komma tillbaka. Och att han ska liksom komma i princip med sparvarna och göda dig, va? Utan Gud vill ha dig i sin tjänst. Frälst och i hans tjänst. Det, jag tror vi glömmer att berätta det här för människor ibland när det gäller frälsningserbjudandet. Att Gud faktiskt har en uppgift för dig. Och egentligen, ärligt talat, om jag nu tittar tillbaka på mina 50 år i Guds rike. I höst blev 50 år sedan jag blev församlingsföreståndare första gången. Så jag har jobbat med vår föreläsare, så 53 år har jag hållit på och förkunnat. Och så tänker jag tillbaka på. Ja, men det är märkligt att jag är 53 år, jag menar jag är ju inte mycket mer än 20, men tiden går fort. Vad tacksam jag är att Gud faktiskt ville använda mig. Att Gud faktiskt hade en uppgift för mig. Ja, men jag skulle bli ansvarig för ett företag bort i Falköping och fick säga bort det. Och jag är så tacksam. Tack Gud för att jag inte vill jobba i Falköping. Inget är på Falköping. Men det jobbet hade jag inte velat ha. Att vara ansvarig för att vara platschef för ett elföretag, vilket var min plan då. Eller, ja, det var nog min plan, för det var inte Guds plan. Gud hade varit. Jag säger tack Gud. Samma dag som jag tog emot dig till frälsning så hade du ett uppgift för mig. Så är det för dig också. Så är det för dig. Det är inte säkert att du just nu förstår vilken uppgift du har. Men om du börjar lyssna så kommer Gud visa dig vilken uppgift han har för dig. Ska vi be tillsammans? Så tackar vi dig himmelske Fader för att du har varit med oss. Och hjälp oss att förstå att frälsningen har en konsekvens i våra liv. Jag ber för dem som är med oss via Facebook. Jag ber för oss som är här i Baptistkyrkan ikväll. Jag ber för dem som kommer lyssna på våra YouTube-kanal sedan. Far, bara välsigna oss och låt dem förstå. Du har en uppgift för oss. Precis de är prisade för dig. Amen.